Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag tar och skriver då med hjälp av PQ-formen x är lika med halva koefficienten för x-termen med ombytt tecken. Så det blir minus 2 plus minus roten ur minus 2 i kvadrat. Det är samma som att säga 2 i kvadrat plus 12. Det spelar ju ingen roll om jag har ett negativt tal eller ett positivt tal när jag kvadrerar. Det blir fortfarande positivt resultat. Så x är lika med minus 2 plus minus 2 i kvadrat är 4 plus 12. Så där. 4 plus 12 det är 16. Så x är lika med minus 2 plus minus roten ur 16. Roten ur 16 det är 4. Så x är lika med minus 2 plus minus 4. Så mitt x1 är lika med minus 2 plus 4 som blir 2 då. Och mitt andra värde det är minus 2 minus 4 som blir då minus 6. Så svar i den här uppgiften då skriver vi svar. X1 är lika med 2 och X2 är lika med minus 6.